Nilsson, vad har du gjort av Pippi idag? Vi har inte sett till henne på hela dagen. Vi kan väl vänta här så vi åtminstone får säga godnatt till henne. Mm. Titta, det finns inga bullar kvar. Men du Tommy, vi kan väl baka nya och färska bullar till Pippi? Och det gör vi! Färska bullar, det gillar hon! Jag vill alla människor. Men du Tommy, kan du tända spisen då? Klart jag kan! Men vi kan baka nya. Nej. Vad håller barna hus? Det här är ju inte klokt. Vad sa du? Jag säger, vad håller barna hus? Det här är inte klokt. Ja, det förstår du väl att de är hos Pippi. Ja, men kunde vi passa tiden någon gång? Ja, ja. Ja, jag kan inte komma ihåg att vi någonsin brukar äta klockan 11 på kvällen. Oj, är klockan så mycket? Ja, den är det. Men nu vill jag säga er en gång för alla att ni får inte gå till Pippi om ni inte kan passa tiden. Det var inte meningen. Vi glömde bort oss. Glömde bort? Ja, det är lätt att säga. Men nu är jag trött på det här. Ni passar aldrig tiden. Du bara skäller och skäller jämt. Det gör jag väl inte? Jo, det gör du. Jag skäller väl inte? Nej. Det är klart man blir orolig. Ja.
Du bara läser och läser igen. Vad är det du läser? Glöm inte att borsta tänderna. När vi rymde hemifrån heter den. Den är jättebra. Jo, jag sa glöm inte att borsta tänderna. När då? Akta det vad kul de hade när de rymde. Barna i boken. Och så glöm inte hals och öron när ni tvättar er. Rymma, ja! Just vad man borde göra så man slapp ifrån allt det här tjatet. Lilla gubben. Gubben. Kom då. Kom då, gubben. Kom då. Du har en t-shirt där. Har jag? Mm-hmm. Är den borta? Ja. Ser du för? Äckliga djur. Nej. Man brukar säga god morgon när man kommer. Morgon. Nej, min gubbe lilla. Vi läser inte när vi äter. Nej, så där har vi Pippi. Hej på dig du. Nej, nu måste jag kila, annars kommer jag för sent till kontoret. Hej då. Hej då. Hej då, lilla gubben. Pippi, du kanske vill ha en smörgås? Nej, tack. Hejdå. Jag har redan käkat. Vad ska vi göra idag då, Pippi? Tänk att det vet jag. Tommy och Annika ska rensa jordgubbslanden. Rensa jordgubbslanden? Mm. När det är så vackert väder, kan vi göra en annan dag? En annan dag? Nej, det säger ni jämt. Kunde du inte hitta på något värre? Det ska rensas idag för annars gror de igen. Låt dem gro igen då! Jag tänker inte ligga där och rensa jordgubbar när det är så himla vackert väder. Jag dör inte! Vad har du flugit i dig? Du är ju som förbytt. Jag vill ta upp till bringan då. Det ska vi inte ligga där. Och hämta ny mjölk. Ja, det är ingenting att se så sur ut för. Jo, det är det. För det bara skäller och skäller igen. Nej, men det gör jag väl inte. Jo, det gör du. Jag ska... Ja, det ska jag. Jag ska rymma hemifrån. Gör du det? Rym du? Tror du mig inte? Men då ska du få se. Vänta, Annika! Jag följer med! Hej då, mamma! Nu rymmer vi! Jaha. Ja, det här var ju bra. Ja, skönt att bli av med dem. Skönt, sa du? Mm. Nej, du vet inte hur ledsen man är när man har råkat med sina barn. Fast Pippi, du tror inte du rymmer på allvar? Efter bara bra för barn att rymma lite då och då. Då kan du ju vila upp det under tiden. Ska du prata, Pippi? Du vet inte hur det känns. Tänk om de ger sig iväg. Det vore kanske bra om jag rymde mer om i så fall. Ja, snälla Pippi, gör det. Ja då? Ja, jag vet att du passar dem så bra. Men du, ja? Då kan du väl se efter Nilsson åt mig? Ja, just. Jag hyvar in dem hos dig när vi ger oss iväg. Ja. Hej så länge. Hej. Men Tommy, var ska vi ta vägen när vi rymmer? Tänk om inte Pippi vill följa med. Ja, nu bra. Har ni inte kommit längre? Jag trodde ni hade den trevaren runt kohagen alla redan. Pippi, du kan följa med och rymma. Skulle jag rymma? Varför då? Jag har väl ingen jordgubbsland heller. Äsch, det kan du väl. Det är inget skojigt annars. Ja. Snälla Pippi. Okej då, jag följer med. Då sätter vi igång och blir macke. För det går åt mig på rymmen. Nu förstår du här Nilsson. Du får uppföra som man gör i bättre hus. Inte som i Villa Villekulla alltså. Hej. Hej. Ja, här kommer jag med Nilsson. Nej men åh. Ja, då släpper jag in honom i huset då. Resten tror du det är någon risk att han rymmer sig i vägen också. Nej, inte han inte. Hej då, herr Nilsson. Och var en riktigt snäll apa nu. Hej då! Och Pippi,
Då litar jag på att du ser efter dem. Ja då, bara ser efter herr Nilsson åt mig. Han kan vara rätt så knip att göra med han också. Hej då! Hej! Kristallkronan! Åh, himmel! Kom ner! Gardinerna! Åh, mina nya gardiner! Nej, herr Nilsson, du får inte springa på pianot! Farmorsfas! Du tog inte mer än några guldpengar. Nej, det som är det kuliga är att man måste klara sig utan pengar. Ja, men går det? Går det? Hela världen är full av människor som inte har några pengar alls. Och så säger du, går det? Vad kul det här är. Ja, fast jag tror ju inte att vi kommer få vara med om några vidare roliga äventyr när vi rymmer. Ja, det vet man aldrig. Vi får hålla hoppas på det bästa. Stopp! Titta vad mycket smultron! Singlar slant, det är det enda sättet. Har vi någon slant då? Ja, ett öre. Jaha, det blir den där vägen då. Den där lilla smala usla vägen. Det ser ut som en riktig ettöresväg.
ska jag verkligen ta den. Ja, har man singlat fram så har man. Uff. Snart börjar det nog regna, ska ni se. I min bok var det vackert väder hela tiden när de rymde. Vad ska vi vara i natt, tror ni? Ja, det blir det någonstans. Det är det enda som är säkert. Bakom den här kröken ligger kanske ett underbart slott. Med någon greve som blir jättelycklig när vi kommer. Underbart slott var det, ja. Ska vi bo där? Aldrig livet. Nej, han vill visst inte rymma mer, det är tydligt. Men Pippi, vad ska vi göra nu då? Utan hästen kan vi ju inte rymma. Äsch, det ordnar sig alltid. Men tänk om han springer bort och vi inte kan hitta honom. Han springer raka vägen hem till Villa Villekulla. Håller kaffet varmt åt oss tills vi kommer hem. Kom, här kan vi inte sitta. Håll mig i förklädsnibben, det hjälper. Det är någon som spelar. Åh, det är nog ett spöke. Jag tror det är en ängel istället. Marin från himlen. Lugn i stormen. Vem som är ner där inne ska jag se honom i vit ögat. Tommy, kom då. Välkomna. Sitt i soffan eller om så föredrages i fåtöljen. Hej, jag sitter nog hellre i gångstolen. Jag gör det. En gammal fin gångstol är det. Ja, jag märker det. Ett sånt väder vi har. Ja, jag tror det blir åska. Ja, du, det tror jag med. Ja, vad heter ni då? Jag heter Konrad för min del. Heter inte vi för våran del. Jag heter Pippi och de där två heter Tommy och Annika. För deras del. Och lilla Annika är så rädd så hjärtat hoppar i bröstkorgen, säger jag. Är det mig eller Oskar du är rädd för? Båda två. Ja, Oskar kan jag ju inte garantera för. Men mig kan du ta alldeles lugnt. Jag är bara en lite kräktig gårdfarig handlare och jag är inte farligare än en gråshugga. Gårdfarig handlare, vad är det för någonting då? Och det är en som åker omkring i gårdarna och gör affärer, vet du väl. Vad är du säljer? Ja, det är... Tjafsmojs krusidulle, va? Pruttilutter och frisidurer och sånt där som tante köper, va? Pruttilutter och pruttilutter för dig, va? Du, jag ska tala om för dig, du. Jag säljer Konrads kalasklister. Gud, hjälp er barn om ni fastnar i det här klistret. Kommer ni aldrig loss? Konrads kalasklister, skriv upp det. Fäster obönhörligt. Jag ska också prova. Här har du, unge man. Akta dig bara så du inte fastnar i det. Du kan sitta fast för livet. Konrads kalasklister, det är mer än ett klister. Det är ett universalmedel.
Diska med Konrads kalasklister och porslinet behöver aldrig diskas mer. Mura med Konrads kalasklister så får ni spränga huset med dynamit om ni vill riva det. På vintern, sanda med Konrads kalasklister och ni kommer inte ur fläcken. Fodra hönorna med Konrads kalasklister och ni får okrossbara ägg. Konrads kalasklister, det bästa är... Jävlar. Ja, att det var ett bra klister, det visste jag, men att det var så bra, det visste jag inte. Tommy, Annika, titta här! Här! Det var segt det här! Du, akta dig så du inte blir hängande där uppe! Flugorna har det. De har jättekul. Det är nu sannoliken ett sånt väder vi har. Ja, men tänk om vi inte har något väder alls. Går det värre? Åh, vad det är vackert med åskväder. Det tycker jag också. Jag med. Vad tycker du, Annika? Det tycker inte jag. Jag tycker det är otäckt. Är du snabbt? Pippi, nu är jag hungrig. Ja, just det. Nu måste vi äta. Jaha, nej, men, aj. Vad är det här? Och jag sitter fast i mitt eget klister. Ja. Var det inte det jag sa? Att Konrads kalasklister är resten obehörigt. Aj. Nej, men Tommy, att du inte skäms. Vem fulen är det som har hällt klister på fältramen här? Det gjorde jag. Ja, gjort, sa han, så får man huvudet före i brunn. Vänta, Conor. Jag är rätt så stark. Jag kanske kan lycka loss. Nej. Det är inte så att skägget åker upp med rötterna. Det vill jag inte nu. Ja, lilla. Då får du bli barberan då. Ja, det är bättre det än att gå hem med ett fönster hängande i skägget hela livet. Så jag... det är så starkt, det här klistret. Där är den bitte. Aj, där du. Klipp. Där sa du något i. Vad mysigt du har det. Kom igen, vad god korv du hade, Konrad. Tycker du det? Skulle jag kunna få en sån där med saltgurka utav dig? Mm. Här. Tack för det. Jaså, ni på rymmen. Det är jag också faktiskt, på ett vis. Här då? Har du ryckt från en fängelse eller något? Nej, har du? Alltså, rymmen och rymmen. Jag rymmer lite varje dag, för jag tror att det är roligare någon annanstans. Och det är det ju också, ibland. Här till exempel. Ja, här till exempel och ni till exempel. Vad är detta? Vad gör du? Tror jag ska tvätta dig och öronen lite när vi somnar. Jag ser att det behövs. Nej, men jag tack så hjärtligt, hör du. Men att... är det ena som nödvändig? Den här behöver du nog bättre än jag, lilla gubben. Så där, ja. Mysigt. Så gott. Godnatt.
Plopp. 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 Plopp, plopp. Nej men oj, jag glömde att tvätta öronen på dig, Konrad. Ja, ibland har man tur. Men hörru, du kan väl lova mig att du tvättar dem själv imorgon, va? Haha, det är precis som att höra din mamma, Annika. Varför vill du tvunget att jag ska tvätta öronen? Jo, för jag vill inte att du ska gå där på vägarna ensam och lortig. Ja, ensam. Han blir väl inte ensam för han är lortig i öronen heller. Förresten så går jag inte att cykla. Han kan väl vara ren i öronen för det, va? Ja, vi får se hur det blir med det där. Antingen så tvättar jag öronen eller också så tvättar jag öronen inte. Och Annika, tror aldrig reda på vilket han gör. Vi träffar nog aldrig Konrad mer. Fy Fabian, tycker jag är sorgligt. Mm. Mm. Plopp, plopp. Ser vi aldrig mer. Men klistra har vi kvar. Som tur är. Pippi? Mm? Den här ettårig sväng tar ju slut här som väl är. Så då måste vi gå tillbaka till Vägskälle, va? Och när det här kommer singlas land så har man. Ja, men... Jag man hit och jag man dit. Där och ska vi om det så finns väg eller inte. Hur ska vi kunna komma ner här? Där ser att det inte fanns någon väg då. Det ordnar sig. Tur att man har mojänger med sig. Släng ner ryggsäckarna, vet jag. Varför klättrar vi inte med Konrads kalasklister? Äh, det går ju så bra ändå. Pippi, om någon av oss trillar, då ramlar vi allihop. Nähe, jag suger mig fast som en blodigel i berget. Aldrig i livet ska jag singla slant mer. Jag är lycklig, jag är lycklig, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag med. Jag är lycklig, jag är lycklig,
Tommy, du nappar! Titta! Och så tyckte mamma att vi skulle vara hemma och rensa jordgubbslandet. Jag äter upp alltihop. Jaså, vad är det här då? Det är ju det godaste. Ni för Niagara i en sån här tunna. Lite undan i krökan om hon inte tror. Nu ljuger du igen, Pippi. Jag visste inte. Jag kan visa dig vad jag gjorde. Hey, Pippi, låt bli. Jag larvar inte. Det är väl inget farligt heller. Du får inte. Men på lock och sluta tjata. Nej. Det är bra. Putta in mig nu då. Kom Annika, måste efter vad landar. Stilla, vad härligt jag mår. Så fint som det går. Det är faktiskt inte illa. Oj. Jag har byggt runt, tror jag. Hoppla! Det är bäst att se, säger jag. Kul var det i alla fall. Fint att inte Tommy och Annika kunde åka med.
åkt iväg lite för långt tror jag. Tommy, Annika! Hoppla! Vi hittar henne aldrig. Säg inte så där, Annika. Nu står jag här och blundar och räknar till 10. 1, 2. Och sen när jag öppnar ögonen så står Tommy och Annika 5, precis där borta. 7, för jag vill det, jag vill det. 10. Du, tänk om Pippi kliver land på andra sidan älven. Ja, det är nog bäst vi försöker komma över. Men Tommy, här kanske vi kan sova. Annika, kom! Titta! Jag skulle vilja klappa dem. Vänta, Annika, kanske är rädda för oss. Hittar henne aldrig. Kommer svälta ihjäl tror jag. Mm. De sista mackorna vi har kvar. Jag är dödstrött. Jag vill sova. Kanske om den där gran. Det ser rätt skönt ut. Vad är det, Annika? Myren! Och själv och lägger myren ska du väl hjälpa sen, va? Arviga. Vadå? Vad dumma är vad som inte la oss i den där ladan. Vi kanske kan hitta tillbaka dit. Ja!
klok som går och lägger mig och sover när Tommy och Annika kommer bort. Gör inte om dig, Pippi. Ut och leta. Det känns riktigt varmt och skönt, ska jag säga. Kom för känna. Om de har gått neråt älven, och det måste de ha gjort, måste de komma ut ur skogen. Och då behöver jag... Ja, just det! En cykel behöver jag för att åka omkring och leta. Vad skönt! Nu är du i skogen åtminstone. Ja, men nu måste vi försöka ta oss hem på något vis. Det är flera hundra mil hemifrån. Hinner vi svälta ihjäl flera gånger om? Oj, vad jag är hungrig. Vad pysslar du med då? Jo, det är så här, förstår du. Jag måste ha tagit en cykel för att åka omkring och leta. Leta? Ska du leta efter att ha tappat någon? Ja, just det. Jag måste iväg och leta reda på ett par ungar som har kommit bort, förstår du. Men jag har bara ett öre. Ja, det var värre det. Det här skrepet kan du få gratis. Fast jag förstår ju inte vad du ska ha det till förstås. Som är så jättegott. Stekt kyckling. Tänk va. Och fläskpannkaka. Varför skulle vi rymma hemifrån? Cykel utan hjul. Nej, det går ju inte. Tänkte jag inte på. Fånigt, va? Pippi är så hungrig så jag tror jag svimmar. Jag också. Vi måste skaffa pengar. Och en
ljuvlig skog. Svarta moln där åskan slog. Gick ett par små barn en gång, dagen lång. Ja, den dagen var så lång. Himlen mörk och skogen trång. Barnen i sin ensamhet gick och grät. Grät och tänkte aldrig mer i vår faders bonde se. Här i mörker, köld och nöd blir vår död. Just när så förtvivlat var månen vek och solen klar. Ge er iväg! Ska man kunna få sova i fred, va? Ge er iväg härifrån, har jag ju sagt! Just när så förtvivlat var dök där upp en ilsken kar. Håll tyst och försvinn! Och han gav mig strax en sko, må ni tro. Två stycken! Titta, det är ju precis samma storlek som mina gamla. Tack snälla farbror, det var bra. Jag behövde faktiskt ett par nya dojer. Stopp där! Ge mig tillbaka mina skor! Vad är det här? Hit med skorna har jag ju sagt! Och när jag har att kasta ut dem så får jag hämta dem själv, min gubbe lilla. Just när så förtvivlat var hade han ändå skorna kvar. Och nu kan ingen ta dem ifrån den någonsin. Kåldolman, stekt kyckling, fläskpannkaka. Åh, vad det är härligt att rymma. Ja, fast det är jobbigt att bara gå och gå. Det finns ju andra sätt att ta sig fram. Åka tåg till exempel. Tommy och Annika, skynda er! Så vart. Och lilla fågeln flyger i boet ut och in. Och därför vill jag sjunga att sommaren är min. Och jag vill också sjunga att fjärilar är bra. Och alla söta myckor de vill jag också ha. Och jag är brun om bena precis som det ska vara. Och därför vill jag sjunga att bruna ben är bra. Och jag har nya fräknar och prickig sommarskinn. Och därför vill jag sjunga att sommaren är min. Titta, Pippi! Ja, titta, en tunne. Vad ska vi göra? Det är bäst vi lägger oss på magen. Och nu så vill jag sjunga att sommaren är skön. Och solen är så solig och marken är så grön. Thank you.
Inte damen bra? Nej, jag måste vara hemskt sjuk. Ett höla! Mycket trevligare att åka höla. Hoppa! Såja, brrrr! Guck, guck, guck. Nej, inte äta grus, det vet du väl Nils August. Pappa, vem är det mer än lasset? Säger du för någon? Har väl ingen här på lass inte? Jo, då har du faktiskt tre små rara barn, nu blir du glad va? Va? Vem har lovat er att åka på lasset? Se till att ge er av, stick iväg! Ja, det kom lite hastigt på förstås så vi hann ju inte fråga. Men det var kul att träffas i alla fall. Vi har nog med ungar här på gården. Räcker som det är. Det är tur för dig då ska jag säga. För så vidare länge kan vi inte stanna här och muntra upp det. Men det skulle nog behövas. Pippi, jag tror inte han tycker om oss. Det förstår jag inte hur han kan låta bli. Hörru du, får vi sova på höskullen i natt? Tui! Fattar du inte vad jag säger, va? Vi har nog med ungar här på gården. De verkar vara en samling rara barn, tycker jag. Men den där lilla, han behöver visst öva sig på att gå, tror jag. Hej! Hej då! Som gullig liten unge det. Ligg över här i natt. I höd. Tack, det var bussigt. Men morgon så får ni allt ge er iväg igen. Va då? Vad heter ni allihop? Jag heter Kalle, han heter Olle. Han heter Frasse. Och han heter Lasse. Men den där då? Vad heter han? Vi kallar han för Pissnisse. Men på riktigt heter han Nils August, tror jag. Oj då. Men då är han ju inte för stackaren. Uff, vad han är smutsig. Jag får inte mata. Hej, tjena!
jag inte, men det är kul i alla fall. Nu måste vi sova. Ja, tänk att vi ligger här alla tre. Mm. Och är tillsammans igen. Ja. Tyst, det kommer någon. Tänk om det är ett spöke. Ja, där kommer fyra stycken. God afton, är ni ute och går? Vi tänkte att ni kanske vill ha mjölk och bullar. Mamma sa att vi skulle gå hit med det. Ja, hon är duktig på att baka, era mamma. De här bullarna är precis lagom brända. Nämen, det är väl bra att ha i alla fall. Mm, vad gott. Kalla han svär ibland har inte morsan hört. Gör du också. Det är fult att svära. Ha! Du skulle ha hört Bernard Jansson. Det var en sjökapten som jag träffade när jag var i Yokohama. Han svors och slog ut röda eldslågor och mun på honom. Och det var så hemska svär och så gamla klena människor föll ner och dog när de hörde dem. Inte du, Pippi. Du dog inte. Nej, inte jag heller. Du, jag vet ett ruskigt svärord. Vill du höra? Mm. Vi har viskat som småkillarna hör. Ja då. Jag hör inte, du kittlar med Tommy. Se om det. Det var inte dåligt. Vill du höra mitt värsta? Mm. Oj, du är inte dålig du, Kalle. Och jag med. Ja, det här är lärorikt det här. Du är inte bortkommen du heller. Frasse och Lasse då? De kan inte svära. Jo, jag kan säga tusan. Ska jag säga det? Jag gör det. Mm. Jag vill inte vara här. Jag bor hem. Inte behöver gråta heller. Jag inte kan svära. Det hinner väl lära dig. Förresten, är det fult att svära? Jag kan inte jag också. Vill du höra, Pippi? Ja, då, det ska vara verkligen bli intressant. Nå, vilket var värst? Annika, det var jätteruskigt. Får vi höra då? Jag kan ju inte förpesta luften här inne du ska sova heller. Men jag kan skrika ut genom gluggen där. Ska du inte gå hem till din mamma nu? Jag sa inte det. Du är söt, fast lortig. Jag ska tvätta dig lite. Blir du glad då? Oj! Blir du ren och fin, förstår du väl? Vill du inte bli ren och fin? Men kom tillbaka! Stanna då!
Det tycker jag om. Bra såna små kalla fötter. Tommy! Kom upp här och käka frukost. Jag är jättehungrig. Har vi att äta? Kall kyckling och fläskpannkaka. Det här är det sista av det vi köpte i stan igår. Kalle! Kalle! Vänta på oss! De har gett sig iväg. De kunde väl ha sagt det djur åtminstone. Den där Pippi, hon var bestämt lite knasig i alla fall. Ja, hon var helt knasig. Kom upp ni också. Här är jättefin utsikt. Ni kan få smaka på fläskpannkakan om ni inte tar för stora bett. Oj, pappa kommer. Han gillar inte att vi är på taket. Oj, är tjuren i den hagen? Jag har nog pappa glömt. Vad är det med det då? Han är jättearg ju. Se till att komma ner från taket. Men kvick! Taket håller inte. Förstår ni inte att det är livsfarligt? Så är det livsfarligt. Titta bara bakom dig då. Passar noga. Jag har visserligen inga horn. Men jag kan vara rätt så jäklig ändå, må du tro. Olle! Stå inte där och se dum ut. Kom an då! Pissenisse! Rädda, tjuren kan jag igen. Tror du ja, du vet inte att Pippi är starkast i världen. Sara, kan du gå hem och lägga det? Ja, gör det du! Gör det för aldrig! Ja! Sara! Ja, du har ju liksom, ja, räddat livet på honom här. Det skulle du ha något för, tycker jag. Sånt gör jag gratis. Titta, Pippi, vilken fin bil! Men den går inte! Den har inte gått på 2 år! Jag tycker den ser jättebra ut i alla fall. Vill du ha den? Har den? Ja, om du har någon glädje av den. Du är inte klok! Får jag den verkligen? Ja, ta den bara. Men få den härifrån. Det kan du inte.
Du får komma hit och leka med. Tommy, Annika, jag har fått en bil ska ha! Jag har fått en bil! Tack ska du ha! Bort med bråten! Skynda dig, Annika! Vi är snart klara! Men Pippi, du har helt vanligt vatten i bensintanken. Just det, ja. Prima regnvatten. Extra prima. Bästa kvalitet. Kan väl inte en bil gå på heller? Nej, men vi ska blanda i lite Konrads kalasklister också. Gå ju alldeles för långt.
lågt ju. Okej. Hej, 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 vad det susar i löven. Här kommer vi. Tänk om vi ramlar ner då. Här då, Konrads kalaskisse funkar jättebra. Men när kalaskisse tar slut, vad gör vi då? Ja just det, vad ska vi göra då? Landa såklart. Ja, där framme kan vi landa. Vi åker där. Okej, vi försöker. Var du rädd? Behöver du inte vara. Det var ju Pippi som körde. Kommer strax! Vad var det jag sa? Vi landade direkt på badstrand. Vilken fullträff, va? Jag hopp! Hallå, finns det några
tomma säckar här som jag skulle kunna få. Ja, har du tid att vänta någon timme eller något sånt då? För det finns några tomsäckar underst i högen. Har du något emot att jag hjälper till lite grann? Kanske går lite fortare. Nej då. Här kommer Pippi Långstrump, tjola hej, tjola hopp, tjola hopp! Varför ställer de där två? Gitarrskaff och nyhytten, men det begriper inte du först du blir lite större. Måste skaffa pengar så kan köpa oss kläder. För så här vill jag inte gå omkring och se ut. Får nu bara sjunga på gårdarna igen. Då får vi klippa till med något riktigt ordentligt sorgligt. Ännu sorgligare än den där. Just när så förtvivlat var. De måste tycka så synd om oss att de nästan bara gråta. Men de ska tycka att vi är tappra och modiga också. Det ska jag fixa. Jag ska göra en visa som får dem gråta blod. Det svär jag på. Se dessa stackars arma barn. Som inga kläder har. Se dessa stackars arma barn som inga kläder har. Och så har de ingen far. Och knappt någon mamma kvar. Och mat har de inte fått på över 14 dagar. Men gissa vad de har. Jo, de har humöret kvar. För lilla lara loppan lurar dam och nej. Och ärten och kvartan och lever på sig. Och huskan i viskan och killi kolli kolli fej. Lilla lara loppan lurar. Ajöken med dig, hej! Och hela långa dagen får dessa stackars sjungar själv. Och så smör varenda kväll. Och evigt knat och gnäll. Och allt de har att leka med det är en tom putell. Och mormor är inte snäll, men de sjunger lika väl. För lira lara loppan lura glam och nej. Och ärtan och ärtan och lever på sig. Och huskan i fiskan i kille kolle kolle fej. Och lira lara loppan lura ajöken med dig, hej! Det var de mest stenhårda människor jag träffat på. Och snåla. 17 öre. Det räcker inte ens till en ny skjortärm. Nej, här får vi andra takter. Hallå, hallå! Mina damer och herrar! Vill ni se någonting så ögonen trillar i skallen på er! Och det är nästan gratis. Det kostar bara en enda krona och se världens bästa lindanserska. Jag kommer och ser världens bästa lindanserska! Pippi Lotta, Victoria, Rullgardina, Krusmynta, Efremsdotter Lundström. Världsberömd i hela Sverige! Kom och se om ni törs! Hallå, hallå! Jag börjar snart! Så har ni den lugnande piller! Så det är bäst ni tar dem nu! För det här blir spännande! Bravo!
Nu spärrar han upp ögonen, tror jag. Jo, jag är duktig, det jag visste. Men då skulle ni ha sett mormor då. Oj, hon kunde gå på lina hon. De hade spänt upp en lina mellan kyrktorn och rådhustornet. Och så sa de till mormor: hörru Fia, kan du gå på lina, sa de. Det ska vi snart ha reda på, sa mormor. Och hon upp på linan, gamla människan, 90 år som hon var. Och där sjavar hon fram och tillbaka mellan kyrktorn och rådhustornet, som knappt han dricka kaffe ens. Ja Fia, nu ser vi att du kan gå på lina, skrek de åt henne. Då hade hon hållit på så där i 5-6 timmar. Men mormor, hon gav sig inte hon. Hon bara sjavar på, fram och tillbaka. Kom ner och drick kaffe nu, skrek de. Men där stod mormor på linan och ville inte gå ner. Hon lyfte bara högra benen och petade sin näsa med stor tå. Det är svårt det, att peta sig i näsan med stortån. Jojomensan, mormor hon kunde gå på lina hon. Men jag kan bara göra så här. Och knappt det. Hallå där! Vad är det här för en folksamling nu då? Aj, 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 aj. Tommy, Annika! Polisen där har inte betalt! Det kostar 1 krona att ticka på. Vad är det här då? Alla som vill gå på lina måste söka tillstånd. Var kommer ni ifrån då? Hemifrån såklart. Jaha, vet era föräldrar om det här då? Nej, jag får bestämt ta itu med den här saken. Fallet måste undersöka. Lära! Åh, vilken snygg tröja! Ja, här ska handlas! Kläder för 78,95, tack! Och här är lite till. Den där var väl snygg på dig, Annika? Mm. Stopp där, mina små vänner. Jag får nog tala allvar med er, tror jag. Det blir nog bäst att gå till polisstation med er. Varför då? Det är förbjudet att dansa på lina. Dessutom så är det ju livsfarligt. Aj, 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 aj. Ja, nu måste jag först och främst tala med dina föräldrar om det här. Det blir nog lite knepigt det, men du kan ju alltid försöka. Ni är väl inte ledsna, men jag är faktiskt tvungen att hålla er kvar. Man måste ju undersöka om ni har rymt någonstans ifrån och var ni egentligen hör hemma. Och under tiden måste jag faktiskt låsa in er. Jag är ledsen för det, men jag är tvungen att göra på det viset. För att vara säker på att ni inte ger er iväg. Ja, de där två, de bara rymmer och rymmer hela tiden, så de får man se upp med. Jaha, ja. Vill du ha en karamell förresten? Tack, det var hyggligt. Och ni gillar väl också karameller, va? Ja. Tack. Så. God natt. Så, så gott. Hej, hej. Adjö. Vi ses ju snart igen. Tror jag inte vi gör. Tyvärr. Det var en rar polis. Karamellerna, Pippi. De lämnar vi kvar. Det kan ju komma fler ungar som är på rummen.
Tommy, Annika! Hur många timmar har vi gått egentligen? Evigheter. Jag har sån ruskig skolskal. Jag är trött och hungrig och ledsen. Du skulle ha stannat i fängelse. Jag började tro att du skulle ha stannat hemma istället. Träffa honom med en gång till. Vad gullig han ser ut när han sover. Undrar hur jag ser ut när jag sover. Tja, ser väl ut som en unge som ligger och sover ungefär. Ja, men vad? Vilken överraskning är ni här? Det var väl roligt. Hejsan. Annika tycker du ser så gullig ut när du sover. Kom igen. Har du någon mat? Nej, har ni? Nej. Och så är det när man är på rymmen, förstår ni. Ibland har man mat, ibland har man det inte. Men du får gå i alla fall. Vilken bra kvass! En sån här har jag letat efter länge. Den tar jag med mig hem, tror jag. Behöver nog sopa till Villa Villekolla också i det här laget. Du, om du var en häxa skulle du kunna flyga med den hem. Ja, just det. Jag håller också kunde rida på hästen som kommer där ute. Det är ju lilla gubben. Men vad hungriga ni måste vara. Har det varit jobbigt att vara i bättre hus? Men Pippi, ska inte du äta lite också? Tack, vill du kasta hit en korv bara? Jag måste nå hem och se om Villa Villekulla står kvar. Tack för hjälpen, Pippi. För all del, hej då, vi ses imorgon. Hej då, Pippi. Tack för att du ville rymma med oss. Mamma, imorgon ska vi rensa jordgubbslandet. Som hon skiljer åt hon. Har ni fått nya kläder, barn? Ja, det var en ko som åt upp de gamla. Va? En ko? Ja, just det. Ko. En sån där med svans och horn, du vet. Ooh. Ja, men kära barn, ni har väl inte varit ute för några farligheter? Sov så gott. Och du, vi ses imorgon, va? Ja. Hej då, Annika. Hej då. Annika, sov gott. Hej då. Lilla kudde, vad gavlig. Vad till synd om Pippi som inte har någon mamma och pappa hos sig. Ja, det är det verkligen.
Titta, nu regnar det minsann inte. Men det är väl bara för att vi inte är på rymmen längre. Va? Pippi! Hej, hej! Det går lite vingligt, men jag är inte riktigt van än. Men vänta bara! Imorgon, när vi har rensat jordgubbslandet, då ska vi ha liva! Nej, men Pippi! Det går väl inte att flyga på en kvart? Visst går det, är klart att det går. Det går, det går! Men jag kan allting! sommaren är min.